Var det dags för en bira på Kurrebergs YouTube-kanal? Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från Benchwarmers. Och Benchwarmers är ju från Helsingborg. Tillsammans med, vad finns fler där? Jag tror att Friends är därifrån, eller så är de från Malmö. Men jag tror att de är från Friends. Och, Friends är från Helsingborg. Så har de ju Brewski. Så vi har tre bra bryggerier som ligger där. Benchwarmers. Det här är deras Double Clown Supplies. Det finns vanlig Clown Supplies. Jag tror att jag gav bara den en 3 eller en 3,25 på Untappd. Den innehåller Citra och Sabro. Två bra humlen som kan vara riktigt nice. Speciellt Sabron, den är väldigt mild och kokosnötsaktig. Fin burk, guldig färgad. Stor burk för 49,90. Det är bra. Sånt gillar vi. Vi öppnar. Och så bäst före datum är 05-02-22. Jävlar, mycket tryck i den här. Jag undrar varför jag gav den bara 3,25. Jag måste kolla, eller 3 i betyg. Det var inte så mycket liksom. Oj, oj, oj. Mycket kolsyra. Gud vad mycket kolsyra. Varför? Varför? Åh, helvete. Åh, helvete. Jävlar. Varför? Ja, ni ser ju i botten där. Det är extremt mycket kolsyra. Helt sjukt. Alltså det här glaset är ju gjort för att det ska skapa en viss kolsyra. Det finns en nära prickar här under i glaset, men kolla hur mycket kolsyra. Ja, ja, jävligt mycket kolsyra i alla fall. Gul hazy, oklar hazy, inte så här jätte. Jo, men den är hazy, den är okej. Okay. Fett mycket skum, vet inte. Jag tycker inte det är så bra. Jättemycket kolsyra. Nu har jag ju smakat på skummet. Jag tyckte den här smakade rätt så okej, okay, alltså. Vi tar och försöker ta och dofta på den här då. Vi har någonting, vi har syrliga citrusar. Syrlig citrus har vi i den här. Ska vi säga, alltså vi har ju lime kanske. Men så har vi ju någon form av grapefrukt. Vi har ananas. Jävlar, en fluga landar i den här också. Lite så tvålig också. Väldigt starkt, väldigt så här uppfriskande, väldigt så här fresh. Ja, ja. Nej, men vi tar och smakar. Så ser den ut. Ta och smakar. Skål. Ja, jättemycket kolsyra. Jättemycket kolsyra. Jätteläskande. Ja, så det är jättemycket kolsyra. Det blir som en läsk. En kraftigt överkolsyrad läsk. Och det gör ju också så att kroppen, alltså fylligheten på ölen, försvinner ju direkt. För att det blir ju något helt annat. Det här ska ju vara en dipa. Det är en 8%ig hazy IPA. Så det är en 8%ig dipa. Den dricks som en 5%ig någonting på 5%, en 4,5-5%, med väldigt mycket kolsyra, så kroppen är nästan borta på den här. Men själva smaken och fruktigheten, den är ju där. Det finns ananas, vi har lime och vi har det finns en viss liten kanske att man får liten mild kokosnöts mildhet som sötma då. Det är lite honung, lite vindruvor och lite krusbär. Så vi har lite vita druvor här och vita bär.
Men för övrigt, ni ser ju på skummet, den ser inte så... Den ser ju bara bombad ut. Helt överkolsyrad, alltså helt. Alkoholhalten är väl ganska okej. Den finns där. Men ingenting som är helt i vägen. Mycket ananas som sagt. Den har en parfymerad beska, en parfymerad smak, en parfymerad arom. Jag kanske förstår varför jag gav vanliga Clown Supplies en trea bara. Grejen är, den har bra smak. Men den är lite så här för, ni ser ju hur den ser ut. Den blir för skummig, det är för mycket kolsyra. Sen är den lite sådär parfymering. Vissa gillar det, men jag gillar inte det. Ja, nej, men jag kommer nog ge samma betyg på den här som jag gav lillebrorsan på den här. Fast i DIPA-kategorin då. Så att, jag kommer ge den här en... Den får en samma i betyg. Den får en 3 utav 5. På Kullerbergs YouTube-kanal. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ja. Jag rekommenderar inte den här, kostar 50 spänn. Så det finns annat som är faktiskt najsare och mer säkrare kort. Till exempel som jag tycker Brewski är bra. Alltså om ni vill köpa något från Helsingborg Brewski. Så köp en Brewski. Eller köp den här, det är upp till er. Men det var allt för mig. Tack, hejdå.